Hej och välkomna till programmet som heter Viktiga frågor. Kvällens program kommer handla om Sankt Gabriel, frågor som är ju mycket aktuella om mor Gabriel. Som bekant för oss alla, det pågår en rättsprocess mot Gabriel och dess mark utav turkiska staten. Syrianska folket runt om i världen fick ju mycket stöd utav europeiska politiker, riksdagsmän, som ställer ju upp och hjälper ju till, och till och med en hel del var ju närvarande inne i rättssalen den 19 december. I denna kamp som syrianska folket fick ju mycket stöd av europeiska politiker, så har vi två av dessa politiker i våra studio här. Och det är Kerstin Lundgren ifrån Centerpartiet och så har vi Mats Pertorf ifrån Miljöpartiet. Välkomna båda två till denna program. Programmet sänder vi direkt. Ni får gärna också delta genom att ringa. Undrar ni, har ni frågor till mina gäster, så är ni välkomna att ringa. Och telefonnumret direkt till programmet är 00 46 8 550 40 256. Välkomna med era frågor. Vi har ett telefon, ett samtal som väntar, så får vi ta det innan jag ställer i frågan. Brihram shok min al khub shayno bishlom li tahras hada al man kit amena. Hallo? Shayno? Är det Gabriel Algin ringer från Göteborg? Hej på dig Gabriel och välkommen till programmet. Jag vill säga det en varm tack till syster Kerstin Lundgren och broder Mats Pertorf, som de har varit i sydöstra Turkiet, närvarande i den turkiska domstolen angående konfiskering av Sankt Mor Gabriels mark. Detta insats, ingen syrian kommer glömma det av de två människorna som de har gjort för oss. Men jag vill ställa några frågor till våra vänner som sitter på syrianska tv-studion. Visst Gabriel, varsågod. Senaste 50 åren som Turkiet har varit mycket nära europeiska länder medlem med NATO. Européerna har hjälpt Turkiet med massa miljarder bidrag och stöd. Och samtidigt de har pratat mycket diplomatiskt språk med turkiska politiker. Och mer än detta, det finns 20 miljoner muslimer i europeiska länder. Alla 20 miljoner de blir behandlat lika rätt som europeer. De har sina moskéer, de har sina fabriker, de har sin modersmålsspråk i de europeiska länder och behandlas som vanliga europeer. Varför europeer inte pratar klarspråk med turkiska politiker? Hur länge ska de förtrycka minoriteter? Hur länge ska de gå zigzag i politiken, manipulerar europeerna? Man måste prata klarspråk med turkiska regeringen numera. Det räcker efter 50 år. Det går inte att köra diplomatiskt längre än så. Men vad jag vill säga, vi syrianer är mycket fredliga människor. I Turkiet, i Sverige, i alla andra europeiska länder. Vi förtrycker inga religioner. Vi förtrycker inga människor. Och ändå blir vi förtryckta på grund av att vi är kristna. Vi betraktas som europeiska vänner. Och jag tycker att alla europeerna med klarspråk ska hjälpa syrianerna i Mellanöstern. Mer än detta, jag vill tacka alla europeiska riksdagsman som har hjälpt oss syrianer och som har ställt den frågan till Ankara-regeringen angående konfiskering av Sankt Gabriels mark. Mer än Mor Gabriels mark, 50 andra byar, de har
samma problem med turkiska regeringen. Och jag vill tacka er för detta. Jag vill att våra bröder Suleiman ska diskutera detta med Mats och Kerstin angående andra byarnas problem. Tack för er. Tack Gabriel. Tack för din medverkan och tack för dina frågor. Och inne i programmet så ska vi försöka besvara hans frågor, tycker jag här då. Tack. Ha en trevlig kväll. Ville ni svara direkt då? Här hade Johan några frågor då. Vi börjar med Mats, varsågod. Ja, alltså.